Tjena Sverige! Jag heter Arvid Rydberg och är tränare och sportchef i FSBU Goalball. Och jag heter Felix Rosvall och är spelare i FSBU Göteborg och svenska landslaget i Goalball. I filmen befinner sig Arvid och Felix i en idrottshall. De kommer att visa olika övningar. Alla övningar finns beskrivna i text i artikeln nedan. Idag ska vi visa lite olika uppvärmningsövningar som är bra att göra innan man sätter igång med sitt träningspass. Så häng med! En uppvärmning kan faktiskt vara ganska lång och dessutom ganska jobbig. Man ska kunna bli lite trött för att man ska bli ordentligt varm och mjuk i kroppen. Det första i en bra uppvärmning är att göra någon typ av pulshöjande aktivitet. Man kan springa på löpband, cykla eller använda en roddmaskin. Men personligen tycker jag väldigt mycket om hopprep, så att det ska vi köra idag. Man kan hoppa på lite olika sätt. I början kan det vara bra att börja med dubbelhopp. Alltså att man hoppar två gånger för varje gång repet snurrar. Och när man börjar känna sig bekväm med det så kan man gå över på enkelhopp. Så att man snurrar ett varv per hopp. Och börjar man bli bekväm med det här så kan man också testa att bara hoppa på ett ben. Bara på vänstern. Och sen byta, bara hoppa på höger. Hopprep är verkligen någonting som man blir bättre på ju mer man gör. Så att våga lägga lite tid på det och verkligen träna in det, så kommer ni märka hur mycket bättre ni blir snabbt. För att det ska bli lagom jobbigt och för att ni ska få en bra träning av det, så sikta på att försöka hoppa 5 minuter i början av uppvärmningen. Yes, så nu när vi har mjukat upp kroppen lite så är det dags att börja aktivera musklerna. Vi börjar med vaderna och då kör vi tå här. Stå höftbrett och rulla upp på tårna. Stanna upp på tårna lite om det går. Och sen rulla tillbaka lite på baksida fot. Gör det här 12 gånger. Försök stanna lite här uppe för att öva balans. Nästa övning, den kallar vi för mätalarven här i FSBU. Den går till så här att man står höftbrett med fötterna. Och sen så böjer man sig fram med raka ben och försöker nå tårna med sina fingertoppar. Man böjer sig ner dit och när man är här så börjar man sedan sakta gå ut med händerna långt, längre och längre ifrån fötterna. Ända vägen ut tills vi kommer till en armhävningsposition. Och om man orkar här så kan man göra en armhävning innan man börjar gå i kapp med fötterna. Små, små steg. Håll benen raka. Tills fötterna kommer hela vägen i kapp händerna. Och så ställer man sig upp igen. Så, då var det dags att värma upp ryggen lite mer. Så då kör vi ryggpendlingar. Vi lägger oss på rygg på golvet. Armarna rakt ut till sidan. Ungefär som ett T. Och så tar vi vänster ben till höger fot. Diagonalt tvärs över. Försöker ha så raka ben som möjligt. Om möjligt. Och försöka nå längre upp för varje gång. Och så gör man 10 stycken. Så, när vi har gjort 10 stycken på varje arm så vrider vi runt i mage. Och så gör vi samma övning. Fast den här gången på mage. Så höger ben till vänster hand. Återigen 10 per sida. Härligt jobbat. Då går vi vidare till utfallssteg. Så att då står vi igen höftbrett med fötterna. Och så tar vi ett stort kliv ut med ett av våra ben. Nu tar jag höger ben. Stort kliv ut. Och så ska vi sjunka ner så djupt så att det bakre knät nästan nuddar golvet. Inte riktigt. Det är okej om man touchar lite där, men bara nästan. Så står vi och töjer här en stund. Tänk på att hålla överkroppen så rak som möjligt så att ni inte böjer fram den. Töj några sekunder och sen så trycker vi oss tillbaka upp genom att töj med det främre benet. Tillbaka upp till samma position. Sen går vi ut med nästa ben. Och gör samma sak. Och tryck tillbaka upp. Totalt 8 stycken. Yes. Så nästa övning är då plankan med knäuppdrag. Vi ställer oss i en vanlig planka. På armbågarna och på fötterna. Till att hålla ner rumpan och spänna upp magen. Och så drar ni höger knä mot höger armbåge.
Och så vänster mot vänster. Och så höger. Och så vänster. Och så gör ni 10 stycken sådana totalt. Yes, då sista övningen vi kör är då reaktionsstarter. Vi kommer lägga oss platt på mage. Händerna vid sidan så som vid en armhävning. Och vanligtvis har man ju någon som ger en signal. Men nu när man ska köra den själv så får man bara välja efter några sekunder. Att trycka sig upp så snabbt man kan och sen göra ett rakt och fint upphopp. Så vi kör. En sån. Och så kör man 5-6 stycken sådana. Så kommer man upp i lite puls och kommer igång. Så, nu hoppas vi att ni är ordentligt varma och mjuka i kroppen och redo för att sätta igång med er träning. Hoppas att ni tyckte att övningarna var bra och givande och att det går bra med träningen där hemma. Vad säger du Felix? Ska vi börja spela lite golfboll? Det gör vi. Ha det gött!